Orangutangen är ett lätt offer för jägare och då skogen skövlas. När skogarna försvinner, försvinner också orangutangen. Världsnaturfonden WWF arbetar aktivt med att stoppa skövlingen och bevara Borneos regnskogar. Du kan göra skillnad. Bli orangutangfadder hos WWF. SMSa Borneo till 72900. För 100 kronor i månaden ger du de här underbara djuren en chans.